Den är fantastisk. Jag gillar poolen. Jag har varit här i 8 år. Jag tycker att de 8 åren har varit de bästa. Vi har följt med i 3 år. Det är väldigt roligt. English, English. Okay. My love it so very much. I love so very much swim. Swim. Hilton? Egypt, it's very nice. I love it.